På A-uppgiften behöver vi ju bara mupsera längd och bredd, eller basen och höjden, med samma mått. Jag tog 0,5 här, så fick jag 4 och 2,5 här. B-uppgiften är kanske lite värre här, beror på hur man gör. Man kan göra på lite olika sätt. Men R har ju arean då 8 gånger 5, 40. Och T då, den andra rektangeln, den har ju bara 25% utav den arean, och då blir det 25% utav 40 blir 10 där. Och man är lite klurig att sätta upp då, att längderna på den nya rektangeln då blir 8x gånger 5x. Så det är ett x här på de här. Så löser jag det som en ekvation. Då får jag ju fram 40x2 där är lika med 10. Så delar jag med 40 och så får jag x2 lika med 0,25. Och det blir plus minus egentligen, men det är ju inget minustecken som är aktuellt där. Roten är 0,25 blir 0,5. Ja, då fick jag ju reda på att längden då på den långa sidan, 8x, ska ju vara lika med då 8 gånger 0,5, det blir 4 cm. Och på höjden där blir 5x, det blir 5 gånger 0,5 där, 2,5. Och när man multiplicerar de här med varandra så blir det ju 10, så det stämmer ju då. Det var det jag hade här från början ju, när jag tog till med att multiplicera med 0,5 där. Man får se upp här, men när det är area och skala inblandat va. Även om måtten blir hälften här, så blir ju då arean bara en fjärdedel.